Tjena, det är jag som är David. Välkommen till Davids piratfiske. Hej, jag heter David Lund. Välkommen till Davids pirat och fiske. Just nu är det sen sommar och vi ska fiska gädda. Jag befinner mig ute i Sörmlands skärgård. Där jag haft bra fiske förut. Fisk! Kul att fighta dem på de här lätta spöna. Vilket tugg då! Fin liten gädda. Här är gäddorna väldigt många och små. Så därför är det mest mindre beten som fungerar. Bland annat en klassisk spinnare. Funkar både till gädda och abborre, så att kan man få en bonus. Mindre gummibete kan också fungera. Imiterar småfisk eller lite större fisk. Mindre jörkbeten kan reta gallfeber på gäddorna. Funkar riktigt bra. Och sist men inte minst, ett klassiskt skeddrag. Ett av de bästa betena som finns. Världens minsta gädda. Tunggreppsvarning. Till de allra minsta betena, såsom de små skeddragen, så kan en haspelutrustning upp till bara 25-30 gram fungera riktigt bra. Det är också en rolig fight på de här gäddorna. Just här med ett litet skeddrag, medelstor haspelrulle och spö upp till 26 gram. Askul att få med gädda på. Till de något större betena använder jag ett lättare vanligt gäddspö med multirulle. Just det här är 7,9 fot och ett riktigt trevligt spö. Här är gäddorna så små, så den här gäddan är typ en stor gädda här.
träna på något bättre. I ett vevstopp. En liten fisk. Liten jävla. Så himla kul att fiska med de här lätta spöarna. Även sådana här små jävlar kan ge lite fight. Tillbaka. En lite bättre reda av de här små, men fortfarande ingen stor. Då släpper tillbaka. Och en liten klassisk spinnare. Tåget är ganska djup. En lite bättre reda på det. Kan nog vara på närmare 3 kilo. Strax under 3 och sådär. 2,5-3 någonting. Så jag släpper tillbaka. Det är så starka. Liten men naggande god, eller vad säger man? Ännu en av de här minigäddorna. Jag tog på en litet skedra. Extremt liten, för att vara ärlig. Thank you.
fisk på här. Nej. Rätt stor. Han var på 5 här alltså. Den drar ju sli till och med. Åh jäklar. Äntligen en stor jävla. Det gäller bara få in den i båten. Stark sommarjädda. Det är inte gigantiskt, men det är, alltså det är en bra jädda. Det är en bra jädda, absolut. Han drar ju hela båten. Nu är dock det här inte den största båten. Ingen aluma kvar. Det är ju liksom en liten jolle, men ändå. Jag går ner. Han håller på att hoppa in. Nu får jag låta som att jag fightar en 15 kilo. Så är det absolut inte. Men om man bara har fått de här kilojäddorna, då är ju det här alltså en ordentlig jädda. Kilo, men bara 86 centimeter. Rejäl sommarjädda och nytt årsbästa. Riktig rejäl sommarjädda alltså. Bara 86 centimeter, så den är väldigt fet alltså. Men den är riktigt fin jädda.